Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så sitter jag på jobbet, hällt upp lite kaffe. Mycket bra grejer. Idag ska jag tatuera mig och jag kommer jobba först mellan 8 och 1. Sen kommer jag dra vidare till studion och träffa tatueraren. Han ska rita upp allting, han ska fixa och dona och sen så ska vi köra. Så vi får se hur det blir, vad det blir och så vidare. Så jag tänkte jag skulle ta med er på denna resan och att ni får se lite hur det går och så hur det blir om inte annat. Så jag hoppas att ni gillar det. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni faktiskt tycker att detta är roligt att se och hänga med mig lite i vardagen, även om inte jobbet är så jäkla roligt kanske, men vi snabbspolar lite. Så har jag gått folk, då har man jobbat färdigt för dagen. Jag är på väg att vandra ner mot Växjö centrum där tatueringsstudion ligger. Och sen är det väl bara rock and roll, tänker jag. Jag kommer givetvis filma där också och försöka vlogga lite där med, men nervös är jag så in i bomben nu. Förra gången så svimmade jag. Som jag givetvis inte hoppas att jag gör denna gången. Får be om ursäkt för ljudet, går precis vid vägen. Så att vi syns när jag kommer fram, helt enkelt. Inte länge kvar nu. Nu är det snart dags. Han har förberett allting. Vi ska snart sätta på stencilen så han ser var han ska måla, kladda. Det blir insidan på armen och jag tror det kommer göra jävligt ont där, faktiskt. Nervositeten börjar släppa i alla fall, så att jag tror inte att jag kommer svimma denna gången i alla fall. Fråga mig inte varför jag inte gjorde det, eller varför jag gjorde det förra gången. Jag hade inte käkat på hela dagen, skitnervös. Och sen när nervositeten bara släppte så bara säckade jag ihop i stolen. Men nu är jag käkat, mätt i magen och inte lika nervös. Så det ska nog fan gå bra detta. Gott folk, vi har kommit en bra bit på vägen. Fy fan vad ont jag har. Ingen som kan komma och hålla mig i handen. Den ska ju vara på det hållet då givetvis. Man ser inte typ alla små linjer som är gjorda. Hela fingrarna och så är gjorda också. Det är bara att det är så tunna linjer. Men jag tror det kommer bli hur bra som helst. Så det är bara in och chatta vidare nu.
fan kört i 5,5 timmar. 5.5 hours. Approximately. I think. Five hours. And not done. Nästan klar i alla fall. Nästan klar. Ska visa i spegeln. Gör inte detta hemma, barn. 6 timmar senare så är jag färdig. Äntligen. Fy fan vad ont jag gjorde. Glöm inte att följa Santiago. Tattoos by Santiago på Instagram. Jag kommer länka det här nere också i beskrivningen. Så får ni kolla in hans Instagram. Följ han gärna också. Ge han lite kärlek. Hashtagga JawsDank i hans kommentarer. Han kommer lägga ut denna bilden också. Färdiga produkten. Jag är så jävla sjukt nöjd. Så kameran gör ju inte den rättvisa och så är det lite blod och lite, den ska läka och lite så. Men den är helt sjuk. Så om ni gillar såna här videos så glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Nu ska jag hem till en polare för min sista buss gick hem. Jag missade den. Så jag slaggar hos honom ikväll och sen är det jobb imorgon igen. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det gott, hej!